Så tänkte jag att jag ska karva den här pumpan. Eller rättare sagt brutalt mörda den, ta ut dess inälvor och sen göra ett ansikte på den. Och jag har, eller tänkte jag att jag aldrig har karvat en pumpa, det har jag gjort faktiskt. Men det var väldigt länge sedan. Så att jag minns typ inte alls vad man gör. Och jag har aldrig heller liksom så här karvat den själv, utan jag har fått hjälp av moder och broder. Så jag har gjort det liksom tre tillsammans. Nu ska jag göra en helt själv. Och som ni ser så är jag utklädd idag, som i varenda Halloween-video. Antingen så har jag kommit upp en tutorial på det här, eller så har jag inte gjort det. Jag vet inte riktigt hur jag lägger ut dessa videos. Men om det inte har kommit ut, eller kommit ut, ni får jättegärna gissa i kommentarerna vad det är för karaktär som jag har gjort en tutorial på. Så för den som, den eller de, om det är flera, så får alla en shoutout. Ja, de som gissar rätt får en shoutout. Och jag vet vad ni tänker. Sist jag sa så har det inte hunnit bli någon shoutout än. Men det är för att det kommer komma en shoutout. Alla så här som jag gissar rätt kommer få en shoutout i min Halloween-special. Och den kommer ut på Halloween och jag vet inte vad jag ska göra i den, så ni får jättegärna kommentera vad ni vill se. Och jada, nu ska vi sätta igång med pumpan. Och jag vet inte riktigt vad jag vill göra för pumpa. Så, pumpkin carving ideas. Nej men gud. Åh, men alltså folk är ju så kreativa. Alltså herregud, folk gör ju så fina grejer. Vet ni vad? Alltså vi... Nej men här har jag lite... Det här ser ganska enkelt ut. Ja men ni ser här. Det är ganska enkla ögon och allting. Jag tänker att vi använder den här som inspirationsbild och försöker... Jag gillar liksom hur deras ögon inte är så trekantiga, utan de är lite finare. Så jag tänker att vi har den här klassiska zigzag. Jag har en penna här också så att jag ska rita på den. Så vi gör det klassiska. Och så ska den ha en trekantig näsa på det. Sådär, en liten näsa. Nu har vi liksom, alltså nu är det easy stuff gjort liksom. Vi har gjort det enkla. Jag tar av mig mina scrunchies och sånt där. Men nu har vi gjort liksom det lätta vi har ritat. Nu så ska vi göra det svåra. Ni vet, brutalt mörda, ta ut dess inälvor delen. Och jag har här en vass kniv, en mindre vass kniv. Jag tänker vi kör med den vassa kniven. Så vi gör väl...
Så, då har jag skurit runt hela den här, så då ska jag försöka dra upp den. Men... ja. Det här ser så äckligt ut. Pumpa in älvor. Så jag tar och virar upp mitt armband. Det här är ett armband som jag faktiskt inte kan ta av. Det är därför jag får vira upp det så här. Och så, vad illa det luktar. Tar på mig handskar. Nöjdags. Jo. Ja, ibland bara, ja. Ibland är man lite cringe. Så. Då får vi... jag har en blinkare på sidan. Jag får häva ut alla inälvor. Vi får se till att göra något typ på bajen och sen. Okej, den är urkarvad, den är clean. Nu är det dags för själva the face, liksom. Och jag vet inte riktigt hur det kommer att gå, men... det blir så tungt ändå. Jag tror på det här. Jag tror det här kan bli bra. Faktiskt. Jag gör det. Det är bara en sån här trekant. Och trekanter är väldigt lätt att göra när det gäller en bumba. Det är bara att forma kniven lite grann. Så att, ja, det är ganska lätt.
Så. Sådär. Så lätt var det. Sen behöver vi inte heller lägga ner så mycket jobb på, tänker jag. Kanske att man vill karva bort lite här, för så här efter att jag har skrivit, eller jag har ritat på den. Kanske det vi ska karva bort lite grann, så bara. Annars så... Sådär. Den ser lite ut, typ såhär. Voldemort. Vidare och Simlens. Okay, jag kan inte engelska. Nu är det munnen. Den här pumpan, alltså den är rätt cool ändå. Alltså, titta på den. Och som vi sätter på locket om jag hittar. Sådär. Alltså titta på den här skönheten. Karv och pumpa. Vad tycker du om det? Vad har vi för slutgiltig tanke om detta? Ångrar det? Lite grann, ja. Kommer jag göra om det? Kanske. Är jag nöjd med pumpan? Absolut, jag tror att den skulle bli asful. Den var ju riktigt frän. Så. Overall så var det väldigt roligt. Och glöm inte var själv, var unik, var en... Tack!